بيت نارين او بيت نارين توخو زينو البيت نارين بيت نارين او بيت نارين توخو زينو هي Vad heter du? Ilmar. Ilmar, du är i Assyriska föreningen idag. Varför är du här? För att jag ska måla. Och vad har du målat? Assyriska flaggan. Varför har du valt att måla Assyriska flaggan? För att jag vill. Vad tänkte du när du valde just Assyriska flaggan? Bra. Du tänkte bra. Är det roligt att vara här? Ja. Vad är det som är roligt med att komma hit och måla med dina vänner och några kusiner som du har här som jag ser? Bra. Det är jättebra. Tack så mycket, Ilmar. Tack. Hej, vad heter du? Mariam. Hej Mariam. Vad gör du för någonting? En fjäril. Okej, fick du det som uppgift av Melfonos Argon eller du valde själv? Jag valde själv. Okej, hur känns det att stå här och måla i Assyriska föreningen idag? Roligt. Är det roligt? Kan du berätta, varför valde du att komma hit och måla? Jag gillar att måla. Brukar du måla hemma också? Nej, men jag brukar måla i skolan. Okej. Jättebra, tack så mycket. Hej, vad heter du? Shahla. Hej Shahla, du är i Assyriska föreningen idag. Vad gör ni här för någonting? Ritar. Ritar, vad ritar du för något? En blomma och fjäril. Okej, så vad hände, hur började ni liksom? Vad var instruktionerna? Vad skulle ni göra först? Varför valde du måla på den där först och sen på den här? Var det Melfono? Är det en skiss? Ja. Vem var det som sa till dig att göra så? Sargon. Sargon, Melfono Sargon som målar här. Vad gör ni för någonting nu? Vi ska måla på de här. Så först är det skissen och sen så målar ni på canvastavlan. Ja. Vad tycker du, hur känns det att måla, stå och måla här i Assyriska föreningen? Roligt. Är det roligt? Skulle du vilja göra det här oftare? Ja. Brukar du måla hemma också? Men bara på papper, inte på såna. Okej, är det första gången du målar på en sån canvastavla? Ja. Okej, så du ser fram emot det? Ja. Vad roligt, tack så mycket. Tack. Wow. Jätteduktigt, Vesmin. Hej, vad heter du? Vesmin. Hej Vesmin, vad har du målat här? En fjäril. Okej, den var jättefin. Jag ser mer än fjäril. Vad har du målat mer? En sol. Mer då? Blommor. Och tycker du om att måla? Ja. Hur kändes det att måla på den här canvastavlan? Roligt. Kan du berätta hur roligt det kändes? Jätteroligt. Vad händer nu då? Vad ska ni göra nu då? Jag vet inte. Ja. Ställa ut snart. Ja, den var fantastisk. Tack så mycket, Vesmin. Tack. Hej. Vad heter du? Stephanie. Hej, Stephanie. Du är här i Assyriska föreningen idag och målar. Vad målar du för någonting? Jag målar en blomma med hjärta. En blomma med ett hjärta. Varför målar du just det? Har du valt det själv? Ja, för att det är fint också. Alltså, det är fint att måla med blomma och hjärta. Vad underbart. Jag ser att du kommer måla nu på en canvastavla.
Är det första gången du målar på en canvastavla? Ja, det är första gången. Du har inte målat hela bilden än. Vi kommer komma tillbaka till dig. Men hur känns det att måla? Tycker du om att rita och måla på det sättet? Ja, jättemycket. Alltså, det känns jättebra och roligt. Ja. Vad underbart. Tack så mycket. Varsågod. Han har bytt och jag. Och han är inte så besök med så chansomlig. Och här är inte att du har inte och gällå. Wow. Vad händer med honom då? Han är så chansomlig. Ja. Och med han och han. Fast han är så chansomlig. Alhamdulillah. Men kan man säga något sen med jag? Nej, nej. Jag är så chansomlig på dagis. Men jag är på skolan. Wow. وعلمنا صوتك عشيرو علي ماما علي بابا لا بس صوتك اللي اونك اللي بس صوتك رونينو كوهوخه نروحو يعني ايه واو شافيرو تودي من اشمو موريل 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 من زيتو شينو شغل هذا دومو يو انا جيلو يو Han har blommor, ja. Var du är? Och han har ischimsho. Wow. Och han har bäst... Hani, bakgrund. Titta, jag bostar mig i stort och lavara. Shafiro. Men är Thibol Khokharishma? Bäst som lite tänka. Så här kan du bäst saka. Krahmat du shumma? Kan bara tänka sig med? Ja. Tjena. Alla vill köpa fyra. Wow. Kommer han att kräna henne med nu? Berke låg kulle bara skriva på med nu? Vincent van Gogh. Kajr som låg van Gogh? Vi medar så... Mjögelan... Menue och ha. Ja, det är för att alla vill köpa fyra. Då med bier då? Ja. Mycket säger man då? مدنو بكومو سمن هوخا ايه انا قحرتو مدنو كومو جونو كومو جونو كوموس ايدر سمو تاخطو الينيا بصر محطه نادر بهاوي ايه Thank you.